Moa Lignell, välkommen. Tack ska du ha. Hur många autografer har du skrivit nu senaste året? Jag vet inte, jag har skrivit, det har blivit några tusen. Är det fler om, det är fler om dagen alltså? Nej, det beror på om jag är i skolan och sen går hem så är det ju inga autografer. Men ja, det kan bli, det är så här perioder. Och suttit och övat hemma så innan eller? Jag övar faktiskt på min autograf när jag inte behövde skriva autografer. Ja. Det var så här i början av Idol så typ satt man så här. Men den har förändrats med tiden så att den ser inte ut nu som den gjorde förut. Jag tänker prata lite om ditt musikskrivande, ditt låtskrivande. Din debutplatta spelades in i Wiklau på Gotland. Ja. Yeah. Var det trevligt där? Det var asmysigt. Hur såg liksom en vanlig så här inspelningsdag ut? En vanlig inspelningsdag hade vi inte eftersom jag var där så här, pendlade dit varannan helg och skrev. Och sen så samlade vi all inspelning på en vecka. Okay. Och då så bodde vi där, jag och bandmedlemmarna. Så ni spelade in hela plattan under en vecka? Ja. Och den veckan då? Eller vi la i alla fall alla grunder. Mm. Så, men de flesta var ju liksom i princip one takes. Mm. Och då blev allt klart samtidigt. Men sen var det vissa låtar som jag la sången efteråt när musiken var lagd. Och då typ gjorde vi det så här helgen efter typ när bandet inte började röra. Men menar du att vissa låtar spelade ni in hela låten live med sång och allting? Mm. Är det sant? Ja. Det är otroligt ovanligt idag. Känns ja, det som. Men vi vill få den här känslan liksom på riktigt. Och så satt det så himla, det satt så många gånger. Självklart gjorde vi det flera gånger. Så valde vi någon sån. Mm. Och så kan det vara att vi har lagt på, alltså så här, lagt på gitarrer efteråt. Och så här, så ligger, ja precis. Ja. Man pussat ihop det lite, men ja, de flesta grunderna liksom är så vanligt. Var det långa dagar eller? När ni körde, just när ni spelade in? Mm, ja. Så man den veckan levde man i inspelning liksom. Det var ju så här upp klockan, ja så här, i och för sig 10. Men ja, var upp 10, det är så här 10 för mig. Fast ni kanske slutade sent på kvällen och andra sidan. Alltså vi kunde sitta till, sen var vi väldigt noga med att gå och lägga oss för att vi skulle upp nästa dag liksom, hålla på en vecka, men lägga oss i 12, 1 eller så här, du vet, vara uppe och hålla på och sitta i studion. Var det dekigt med mat och sådär? Man åt vita bönor och burk med sked och sådär? Nej, men vi åt faktiskt bönor och så här stekt ägg och lite sånt. Och jag tyckte det var så jävla gött. Det är ju ute på landet. Ja. Så det var ju landet-feeling. Fan vad schysst. Mm. Hade ni repat in låt för låt då? Eller liksom, eller... Grejen att bandet hade, när vi kom, eller när bandet kom, eller det är ju två killar, Peter Morén och Lars Skoglund, så var de där ute när jag kom ut och vi hade aldrig träffats. De hade kanske hört låtarna lite, de kunde inte spela dem. Så var okej, nu börjar vi, vilken låt tar vi först? Säger vi att vi tog Home Tonight kanske. Och då bara, okej, så fick jag spela den, så här går den. Och sen så satt de, men de är ju så jävla musikaliska så de bara tog det direkt. Och Kunde det nästan kännas mer nervöst att spela upp dina låtar för dem än för en stor publik till exempel? För att, jag menar, för att det blir så intimt och nu gäller det och det ska ja, bli platta. Nej, kanske. Men det är så olika. Så att, fast jag börjar, alltså, eller börjar, jag känner mig ganska trygg så här, i de flesta sammanhang. Så. Uh-huh. Men det var lite nervöst liksom, att de skulle få rätt bild av låten. Men sen växte den ju självklart med musikerna. Mm. Bob Dylan är ju tydligen en stor inspiration för dig. Kan du rekommendera liksom någon, svårt att rekommendera en platta eller en låt, men kanske en era i alla fall i hans karriär för unga låtskrivare? Vad lyssnar du själv mest på? Ja, men det som jag tycker är mer nice med honom, det är att han börjar som så ung och nästan inte omtyckt. Han hade konstig röst, vet, så det var lite speciellt så. Men sen att liksom växt in i folks hjärtan och bara haft en karriär som varit helt otrolig i musikperspektiv. Så. Mm. Och att han fortfarande håller på och
släppte precis en skiva. Och det är mer det här, så här artisteriet som jag är imponerad av. Inte mer så här låtar. Tror du själv att du kommer att släppa en platta om, säg, 40 år? Ja, det tror jag säkert. Coolt. Så. Vill du skriva musik åt andra? I första hand nu så vill jag skriva låtar till mig själv. Mm. Så att jag ens har låtar. Nu har jag 11 än så länge. Yes. Nej, men... jo, men i framtiden... Jag är så lite sugen nu. Jag är sugen på att börja skriva mer åt mig själv också. Som jag har varit i... Ja, det var en sån kreativ process på våren där. Sen släppte skivan i höstas. Och... Så nu börjar jag få tillbaka lite där att jag vill sitta vid gitarren och ha på låtar. Men, kan du vara rädd ibland att det inte ska komma mer musik? Eller att du inte ska kunna släppa en ny hit eller singel eller så? Förstår du vad jag menar? Kan du vara skraj för det ibland? Det här med att det inte kan komma mer musik, det tror jag inte. För att jag tänkte så här... Jag tänkte så när jag var liten, minns jag att säga. Innan jag ens höll på med sånt här. Men... Går det att göra mer musik? Alltså, kan man göra fler låtar? För det finns ju så mycket redan. Så... Jag berättade mamma att hon tänkte så för 20 år sedan också. Det har kommit så mycket nytt. Men jag... Och som svar på din andra fråga. Om jag är rädd för att inte skriva ny hit. Jag vet, det var skitmånga som så här bara... Hur ska du kunna toppa vår helg? Lalala. Jag vet inte. Jag... bryr mig inte liksom, utan nu vill jag bara skriva låtar som jag det är liksom, och sen är det också väldigt skönt att man vill ju inte ha bara massa hitlåtar liksom, man sitter där bara lalala, och så är det, utan man vill ha lite så här goa bara vanliga låtar liksom, och ha sköna konserter och sånt, så att har varit mitt mål utan att känna press. Har du några tankar kring hur din stil kan utvecklas? Vill du liksom köra mer elektroniskt eller mer rockigt, eller vill du fortsätta på samma spår, eller? Jag är väldigt inne på så här. Jag har lite planer. Jag vet inte om jag ska säga det. Jag skiter i att säga det. Men jag har lite planer på instrument som jag vill ha med lite senare kanske. All right. Coolt. Du, avslutningsvis då, vad är det konstigaste du har ätit? Förutom bönor i studion. Ja, men det är inte konstigt. Det är det konstigaste. Men gud. De bjöd inte dig på någon gotländsk fårskalle där på Gotland. Det är annars en... Nej, vi åt så här renskav. Det är rätt vanligt, men det var så här, jag är inte så van vid att äta vilt. Liksom. Mm-hmm. Men det konstigaste måste ju vara att man har käkat något så här... Vart på någon... restaurang och käka typ. Nu har jag säkert inte gjort det. Men så här, snigel och sånt, det har jag faktiskt inte gjort. Men det är det konstigt, du skulle kunna. Ja, det är konstigt att jag skulle kunna äta. Ja, men det var bra. Vi säger så, tack för att du kom. Tack ska du ha.